Jag ska lösa den här uppgiften med ett symbolhanterande verktyg. Så jag tar och startar GeoGebra. Och när jag startar den så dyker det upp en meny här. Jag ska visa, starta, börja om. Sådär, då ser det ut så här. Så jag väljer CAS här för symbolhanterande delen. Jag ska trycka här så att vi får lite stora bokstäver. Så. Jag trycker där och så skriver jag lös. Sådär. Och så sen så trycker jag lös. Lös ekvation. Den blev fortfarande väldigt liten. Sådär. Och här så ställer jag mig och skriver min ekvation. X upphöjt till 4. Pil höger. Sedan skulle jag ta bort minus 4x upphöjt till 2. Och eftersom det är nollställen så är det här lika med 0. Och så trycker jag enter här. Och då får jag ett antal lösningar som jag kan skriva. Så svar här. X1 är lika med minus 2. X2 är lika med 0. Och x3 är lika med 2.